Ja, de säger att det är bra att ta utmaningar och fortsätta göra det i livet för att hålla hjärnan igång. Och här står jag och ska sälja in självhushållning till ett par unga marknadsfundamentalister. Det är spännande. Innan jag berättar lite om mig själv så tänkte just det när jag hört de två andra innan här. Vilka otroliga ytterligheter det blir. Framförallt med det som var innan, digitala nomader. Nu står jag här. Jag kan väl säga att jag hade ju också drömmar. Och drömmar, de ska man genomföra när man har dem. För att de förändrar sig genom livet. Nu skulle en resande livsstil för mig, det skulle bara vara massa störande moment. Va? Jag har så otroligt mycket roliga grejer som jag vill lära mig och experimentera med och testa och pröva. Och ska jag då åka iväg och hålla på, det kommer ju bara i vägen. Va? Men jag kan ju säga att när jag var yngre, då hade jag mer sådana drömmar också. Från digital nomad till självhushållare som utvecklar jorden, äter mat som är odlad på platsen där man bor, där man faktiskt till slut har molekylerna från platsen och består av dem till och med. Det är väl två totala ytterligheter egentligen, digital nomad till det. Det var en reflektion som jag gjorde. Vem är jag då? Jo, jag är Patrik Sellman. Och jag har prövat mycket olika saker och jag tänker det, man känner det att många av dem man möter nu, de folk blir bara yngre och yngre hela tiden. Så att jag tänkte jag skulle ge en liten kontext också, min bakgrund. Jag är ju 60-talist och tillhör den där generationen som fick i högstadiet se filmer. Jag kommer ihåg när vi vandrade iväg i Nossebro nere i Västergötland och skulle titta på biografen där och se en film om när det blev kärnvapenattacker och vad man skulle göra då. Så att det är lite olika bakgrunder. Jag hamnade också i armén. Jag hade ju värnplikt på den tiden. Och jag blev kvar där, så jag var i armén i 5 år. Från, ja, lite drygt då, jag hade något uppehåll där i också. 85-90. Och det var alltså på den tiden när 3 miljoner, det var mindre befolkning då, 3 miljoner svenskar ungefär var krigsplacerade. De flesta då på civila platser. Vi hade fortfarande ett försvar som var 6, 7, 800 tusen man. Jag kommer bli varierade där, det började trappa ner redan. Det fanns lager på precis allting. Var det någon industri eller någonting som var livsnödvändig, men den var liksom inte hållbar ekonomiskt. Nej, då ställde man in den industrin i skyddade bergrum eller någonting och la upp lager med råvaror som man skulle kunna ta upp produktionen om det behövdes. Självförsörjningsgraden på livsmedel försökte man hålla på 90%. Man kan väl då med den bakgrunden konstatera att det är det här någon annan löser det. Samhället har väl snart löpt linan ut när till och med ledarskapet i landet då, de som säger sig sköta det, som tar våra resurser och ska sköta det där då, är uppvuxna i det där att någon annan löser problemet. Va? Så jag har en sån aspekt på mitt självhushållande också. Men framför allt så är det att det är väldigt, väldigt roligt. Det här med självhushållningen då, om vi går in på den, så växte jag ju upp i ett hem där det var naturligt det här att odla grönsaker. Alltså det är redan från småbarnsåren att man hade köksträdgårdsland och litet växthus och så vidare och plockade bär och svamp. Jag flyttade till en liten gård med mina föräldrar när jag var 10 år. Och den absolut mest fascinerande boken, det var John Seymours bok Självhushållningen som kom på svenska i första upplagan då. Jag vet inte hur många gånger jag läst den. Jag vågar nog inte säga att det närmar sig 1000, men det är väldigt många gånger bläddrat i den i alla fall.
så sent som i somras när jag var svärmor uppe i Norrbotten. Hon har den boken där. Jag var, som jag sa, i det militära i 5 år på olika platser i landet där. Men när jag slutade där då 1990, när kalla kriget var över och det hade lugnat ner sig, och det kändes inte alls lika angeläget längre. Så det första jag gjorde när jag köpte en bostadsrättlägenhet uppe i Värmland, det var att riva upp hela gräsmattan och göra grönsaksland, och köpte 4 bikuper då. Och sen har det rullat på. Vi började leta efter en gård, jag och min hustru, och då hade vi 2 barn. Jakob och Ida. Jag hittade ju ingenting som dög där mina barn skulle växa upp då. Men då blev jag erbjuden att köpa en tomt ute i glesbygden uppe på ett berg i västra Värmland då. Så det beslutade vi att vi slog till. Och det är därför jag har den här första bilden på. Det är min historia, mycket av den, och en stor grej, ett stort projekt. Självhushållning kan ju vara många saker. Man kan odla, man kan reparera och man kan tillverka. Och jag var 26 år när jag började med det här projektet. Det är ett hus, det är faktiskt ett nybygge, fast det ser ut som ett gammalt hus då. Det består av skog som är fälld 1 kilometer i en norrsluttning från det här huset då. Jag och en ungdomskamrat, vi byggde det, timrade upp det då i 7-tumstimmer över en sommar. Det var alltså skog, eller vad ska vi säga, ja, uppväxta träd och grejer i alla fall. Åkern gick 4 meter hit om den vänstra knuten på huset här då. Så där hade vi en sista ungdomssommar, kan man säga, fast det var lite annat än att resa världen runt. Och vi bodde i vindskydd som vi byggde upp där hela sommaren och byggde huset då. Så att 93 flyttade vi hit då. Och sen har det rullat på. Och en del utav mitt liv då, det är självhushållning. Och jag har nu ungefär 1000 kvadratmeter som jag kan odla, men jag ska vara ärlig och säga att ofta så kommer andra saker emellan, och 1000 kvadratmeter med enkla metoder är relativt mycket att odla då, va? Så att det är inte varje sommar som det blir odling på alla 1000. Och 1000, det är betydligt mer än vad som behövs för att hålla en familj med grönsaker. En vän till mig, Richard Perkins, som har flyttat hit, det är en sån som har farit världen runt också, men nu då skaffat gård. Han är 30-35 år. Han har studerat just permakultur, odling och sådana saker. Och de drog igång en produktion av andelsodling nu då. Alltså de till lådor med grönsaker. De har 700 kvadratmeter. Och levererar veckolådor under 20 veckor till 50 familjer. 700 kvadratmeter. Så att med hög intensitet, kunskap, planering, så går det att odla oerhörda mängder på liten yta. Det blir en annan sak om du ska ha djur till exempel och vill odla mer mat till djuren också. Det är om min historik där. Självhushållning då. Jag kan säga så här att jag var väldigt, som ni förstod då där, högstadieåldern och John Seymours självhushållningsbok och så vidare. Så jag kom aldrig riktigt ur den där kan själv-fasen i livet. Så att jag har ju prövat på lite olika saker. Och jag har väl, med den erfarenhet jag har, så kan jag väl säga så här att jag är oerhört tacksam över industrialismen. Va? Och det där jag raljerade eller självironiserade lite om i början, att stå och försöka sälja in självhushållning till marknadsfundamentalister då.
Så det är ju så här. Född upp ett får. Klipp fåret, karda ullen, spinn ullen, sticka en tröja. Prövar man det så är man väldigt glad att det finns kläder att köpa till familjen och barnen. Det är så, va? Eller när vi gjorde en blästerugn och hade rödjord och rostade den först. Byggde upp en enkel blästerugn. Det är alltså föregångaren till masugnar. Om ni kommer ihåg från historieböckerna när de samlade myrmalm och rödjord. Det är alltså en hög järnhaltig jord då. Och rostar. Och kör i en blästerugn en halv dag efter att man har byggt upp den. Och sitter och blåser med bälgar för att få upp temperaturen och smälter och tillverka järn på det viset. Då får du ut en järnsvamp som du ska smida till sen där hälften av järnet brinner upp i princip. Va? Nej, men självhushållning har många andra värden kan vi väl säga. Och specialiseringen och sina värden. Jag tror vi går vidare till ekonomi. Det blir en del om djur också här nu då. Men det har vi varit inne på förut med jakt och grejer. Jag har ingen gård. Det är inte det jag har. Jag kallar det för småbruk. Jag är ganska glad egentligen att jag inte har någon gård. För det är ofta så här att när det blir större grejer, ja, det blir mer bekymmer också. Mitt ställe det är drygt ett tunnland. Ett tunnland är ungefär ett halvt hektar då. Så det är knappt 6000 kvadratmeter. Man kan göra väldigt, väldigt mycket roliga grejer på det. En sak som jag gör då det är att jag åker till en djurindustri och befriar två industrigrisar, pighemgrisar. Det här är de två senaste som var för ett par år sedan, Piglet och Hamlet. Det här med självhushållning är faktiskt inte helt ointressant när det gäller ekonomi. Även om jag tror att de flesta här inne har möjlighet att tjäna mer pengar, om det är huvudsyftet. På annan verksamhet. Och det beror på att med det tänket som är då när det gäller skattens subventioner, alltså att man inte behöver betala skatt då, så blir det här med självhushållning egentligen ganska gynnat, för det är ju ingen skatt på det längre, eller än får vi säga. Jag håller ju på med företagande själv då, så det här med skatter är i allra högsta grad uppenbart för mig, och man ska inte glömma konsumtionsskatterna också, va? Så att ofta hamnar man inte på 50 utan kanske närmare 80 på landsbygden där vi har våra drivmedelsskatter, och det är på 300% eller vad det är också. Men jag har tagit ett exempel på de här då för att visa på lite ekonomi då. Får vi se om vi kommer upp i en låg månadslön i alla fall. Slaktvikt är alltså när man har tagit ur. Om jag åker till ett lokalt charkuteri till en kompis och köper lokalt uppfödd utegris då, eller ekologisk, då får jag betala, så jag köper en kvart eller en halv eller en hel gris då. Så är den styckad och vaken förpackad. Då betalar jag 80 kronor för vad den halvkroppen vägde alltså. Med ben och alltihopa. Det är slaktvikt då. Så ser ni det att om jag föder upp de här, och just de här då, vi hade en fin höst i året, så att jag åkte och köpte en omgång korn till och hade dem ända in i december då, så att de blev rätt stora. Så det är 205 kvarts ton kött eller och ben då, och det är till ett värde då på 20 000. Och sätter man sen igång och har det här intresset att det vore väldigt roligt att lära sig att lufttorka skinka och göra koppa och salami och sådana här grejer, så då ökar det ganska fort där, va? Vi lämnar de där andra mervärdena sen där och tittar på kostnaden då. Om man åker och köper en sån här gris då.
Alltså det är så när de kommer ut, de har aldrig sett solljus, va? De tar ut dem. Där jag hämtar dem så är det en gigantisk plåtvägg med bara en liten dörr. Och så hör man hur det skriker och dörren öppnas och så kommer de ut med två grisar. Två dagar ungefär så ligger de där rumpa skavfötter här nere. Innan de börjar gå omkring och vänja sig då. Men sen blir det glada grisar, kan jag säga. Det är otroligt roliga djur att ha. 700 kronor styck kostar en sån 11 veckors gris att köpa. Inklusive moms. Så länge det finns att köpa i Sverige. Det är tufft för den branschen, det kan jag säga. Foder. Om man kan köpa ifrån bönder direkt. Och inte åker till någon sån här kedja eller någonting. Då, för då kostar det ungefär 3-4 gånger så mycket. Då, va? Så man får köpa ifrån bönder direkt. Foder, om det ska vara någon ekonomi överhuvudtaget på det här. Va? Övriga kostnader, ja, det blir ju lite slitage på sånt här stängsel och sådana saker. Man får ha någon form av hydda till dem också där de kan ta skydd och sådana här saker. Då. Men det blir alltså ungefär 15 000 kronor plus eventuella förädlingar. Då, va? Och det är inte jättesvårt att förädla kött och torka och så vidare då. Behövs inte mycket självstudie för det. $15,000 är ju alltså netto. Jag brukar tänka på det då för att tycka att det där är extra värdefullt. Hur mycket behöver, hur många jag tillverkar och säljer bikuper till exempel då, va? Hur många bikuper måste jag ställa mig och tillverka och sälja för att få ihop och kunna åka och köpa det där köttet då? Det är ganska många. Jag kan säga att det är mindre arbete med att föda upp de här grisarna för mig då. Men jag har inte jättehög lönsamhet på min bikuper tillverkning heller och andra sidan. Men det är alltså inte så att det bara blir massa kostnader. Högkvalitetsmat idag är inte jättebillig, så är det ju. Så att det är inte helt ointressant ekonomiskt då. Just när det gäller grisar då, så är det så här att, och så tänker man ju som småbrukare, att saker gör sig själv lite grann. Va? Man drar nytta av saker och ting. Det börjar man göra mer i storjordbruket också. På en del ställen i alla fall då. Det här är ju ett område där jag har börjat få problem med mycket kvickrot som kommer in då. Kvickrot är alltså ett rotogräs. Det är, man har sina utmaningar lite beroende på vad man får för jordar där man håller till då. Jag har kvickrot och revsmörblomma som jag brottas med då. Och då är det fantastiskt med de här, för de älskar sånt nämligen och bökar upp det. Men sen är det också så här att när du lämnar det här med självhushållning då och går över mer till småbruk, som jag tycker är en trevligare benämning. Med anledning av vad jag sa förut om självhushållning då, om man drar det till sin spets. Va? Då tycker jag mer att småbruk till husbehov eller någonting är ett mer träffande namn där. Jag köper ju foder, jag kan ju alltså inte odla korn här. Korn är ett väldigt bra foder att föda upp grisar på. Både ekonomiskt och att de mår bra och så vidare då. Just i det här fallet så odlar jag väldigt mycket potatis på ett ställe där jag återtog lite av mina 1000 kvadratmeter som jag hade övergivit året innan då. Och då tycker jag det är bra med potatis, men det är en stor nackdel med det, och det är att du får något som heter knäppalarver i dem, mycket av potatisen då, va? Och då är det ju perfekt att ha grisar. Och en stor gryta som du vedeldad gryta. För då kokar du den där. Du får ju sortera potatisen då. Men är det knäppalarver i den i grytan. Bara extra protein. Och så kompletterar du kornet med potatis då. När du köper in mat då till djur. Så köper du in näring till ditt system. Det är alltså ett sätt att gödsla. Du får dels kött eller andra produkter. Det kan vara ägg om du har hönor och behöver komplettera med lite köpt foder.
Men sen kommer något som jag, det är givetvis det som måste vara grunden för sån här verksamhet, och det är det att man tycker att det är roligt. Annars kan man inte hålla på med det, va? Totalt. Då får man vänta till den där gången, men då är det nog för sent att lära sig när man verkligen behöver, om man kommer dit någon gång. Förmodligen kan man bidra med något annat och även då. Men det är fantastiskt roligt, och jag tänkte också på det, en association här med anskolning och så. Jag har jobbat i skolan, framförallt med de barnen som har varit mest illa då, som lärare. Haft tuffa liv bakom sig då. Påbörjat rektorsutbildning och sådana saker också. Jag kan väl säga som så att jag håller med om allting då. Jag brukar uttrycka mig lite grövre än vad King gjorde det där. Jag är inte kvar där heller då. Men det här med barn. Nu är vi ju olika personligheter och så vidare. Men det som är så fantastiskt roligt med mindre barn, det är ju det att det är så otroligt lätt att göra äventyr av allting, va? Om man är bara en gnutta empatisk och kan leva sig in i det där. Alltså, ska vi gå och titta om det är några bin i krokusarna, va? Och letar efter mat, va? Då blir bara jag och de hoppar. Och så går man och gör det. Det finns otroligt mycket lärsituationer. Och håller man på med småbruk, alltså den känslan som man får många gånger när man umgås med folk, det är att folk håller verkligen på att tappa kontakten med vad det är för villkor som gäller på planeten och vad det är för värld de kom till, va? Vad det är som händer. Och jag tänker att det allra, allra mest basala, det är nog inte så himla tokigt att låta barn vara med om det heller, va? Just när det gäller hur saker fungerar. Egentligen så brukar jag ju ta frågor när jag berättar om saker, men vi gör så att vi följer konceptet och tar det efteråt istället då. Får ni samla på dem då. Som ni förstod av min introduktion där, när jag försökte beskriva mig själv och min egen kontext och bakgrund, så är det här med resiliens, det är alltså förmåga att hantera störningar helt enkelt, kan man väl säga. Det är mycket IT-tekniker, misstänker jag. Ni använder väl det begreppet också på IT-system och sånt, förmodar jag. Men det är ett generellt då. Det finns en treregel som man brukar använda där. Och jag har tagit ett exempel som inte har med odling att göra. Ja, i och för sig kan det ha det, för ved är ju odling av träd då. Men för min egen del då, så är det ju ved som ligger i botten. Och jag var jägarofficer när jag var i det militära, och vi fick vara väldigt mycket utsatta för klimatet, kan vi säga. En stor del av våran utbildning. Så när jag skulle bygga mitt eget hus, så skulle jag ha en värmekälla mitt i huset som kunde värma mig. Alltså den där känslan när man är jädrigt blöt, kall, frusen och inte har någonstans att ta vägen. Den bör de flesta egentligen pröva på, det är nyttigt. Då skulle det stå en sån här i varenda husen. Ja. Men jag har haft två köriga sommarar nu. Riktigt köriga. Och därför har jag dratt igång ett 10-årsprojekt med att få fler biodlare i Skandinavien då. Och då har det inte blivit som man har tänkt, utan det har blivit extremt mycket arbete på sommaren. Så veden blev inte huggen i fjol då. Och då övervägde jag att åka och köpa huggen ved. Det är dyrt, tycker man då. Det är det. Så hade de en kampanj på en luftvärmepump. Och vilken magisk apparat, va? Det här med industrialisering och teknik. Du sätter en apparat i ett enfas 10 ampers stickkontakt som värmer upp hela huset. Som drar lite mer än ett av direktelselementen. Va? Så är det. Men jag ser ändå till att jag har alltid minst en årsförbrukning med ved hemma. Att jag inte behöver fundera på det här när inte strömmen kommer, så
värmer jag huset ändå. Det är bara att fortsätta. Som ni ser så är den eldstaden, det är 3,5 ton täljsten. Det är alltså en tung sten då, som med värmelagrande. Den är förhöjd, det är en vattentank i den övre delen också. Så är det en vedspis, och det är 2 eldstäder egentligen då. Så där har du hela matlagningskapaciteten också om det behövs då. Direktel finns också då, det är väl mer, det är ju el på de där 2 då. Men det här med treregeln, det är samma när man odlar och vill ha resiliens, är det att man odlar olika saker. Och även utav samma art, morot till exempel, att du odlar 3 olika sorter. Och det är för att årsmånen, den är olika. Och vissa år går vissa grejer bra och andra år går annat bra. Och vissa år blir allt bra. Så är det. Men ganska ofta så är det variationer i det hela då. Det här tycker jag är en väldigt bra regel då. Att man tittar över det som är viktigt och använder sig av 3-regeln. Behov, självhushållning, vad är det man ska hushålla med då? För att täcka in den här, luft är ju fritt och det har vi ju på de flesta ställen nu då. Men jag vill ändå ha med den eftersom den ingår i den andra 3-regeln här då. Men sen är det en värmeskydd som man ofta glömmer. Den som står på efter 3 minuter, 3 timmar då, att man fryser ihjäl väldigt fort va. Vatten, hur ser det ut när det gäller självhushållning? Hur kan man förse sig med vatten? Där jag bor då, så har vi som vardagskälla har vi en djupborrad brunn med hög kapacitet som räcker till bevattning och djur, och grannen har ju också djur. Han har en större liten gård och det är han jag har köpt den här marken utav då. Större liten gård, 7 hektar alltså, ute i finbygderna i Värmland. På de närmaste 2 gårdarna så finns det dessutom 2 stycken brunnar med självtryck. Där du också skulle kunna ösa upp vatten då, så det finns olika möjligheter till vatten också. Mat klarar man sig ganska, det är nästan det första folk tänker på, men mat klarar man sig utan, relativt jädrigt jobbigt att vara utan mat är det. Men det klarar man sig utan hyfsat länge då. Men där har man också en möjlighet just när det gäller självhushållning då, att kunna göra ganska mycket. En annan sak som också inbegripes i det här med självverksamhet, självhushållning, avfallshantering. Det tror jag är någonting när man bor i lägenhet. Vad heter den här Kolmården? Det finns en halvö där nere va? Vad heter den halvön? Ja! Där var jag krigsplacerad. Det är landstigningsområden där. För ryska eller sovjetiska marininfanteriregementen. Våran uppgift där, det var alltså att ligga still och bara rapportera. Bli överkörd och rapportera vad som kommer in. Den största planeringsbiten som vi hade där för våra 46 man, det var vad vi skulle göra av allt avfall kan jag säga. När vi låg still på en liten yta och inte fick upptäckas. Vi skulle ligga där en månads tid ungefär då. Avfall. Tänk när du är en lägenhet av avfallshanteringen inte funkar. 3 dagar till 3 veckor har skrivit. Det blir ganska ohanterligt ganska fort. Ja, då kommer vi till det som jag tror alla trodde att det här skulle handla om egentligen då. Har vi någon tid kvar? Ja, det har vi. Odla brukar man tänka på. Men det man ofta glömmer det är när hösten kommer. Jag kan säga att halva arbetet är alltså att förvara och vara på det här sen. Om man är nybörjare så tänker man inte så mycket på det. De som har kommit en bit och odlat första året och så vidare, de
kommer på det, att det behöver man ju lära sig och skapa förutsättningar för och så vidare också då. Sen har du en tredje punkt där, och det är äta. Du ska äta det här också, va? Det är inte så stor idé att odla massa kålrötter som är fantastiskt bra att odla och ger stor skörd och mycket energi om man inte gillar rotmos och fläsklägg, va? Eller kålrotsbiffar och så vidare. Det går ju att styra odlingen så pass mycket så att man odlar det som man faktiskt äter mycket av i familjen då. Men sen har du det här att om du vill utvidga det hela och även inbegripa vintern, så behöver du odla sånt som går att förvara också. Nu går det att tänja på odlingssäsongen väldigt mycket med olika hjälpmedel då. För till exempel bladgrönsaker och sådana saker då. Men ju längre norrut du kommer, ju mindre ljus blir det på vintern, och det är ofta ljuset som är mer gränssättande än kylan. Kylan kan man ofta åtgärda då. Men det är någonting att tänka på när det gäller när man börjar fundera på det här med självhushållning då. Det här är ju en utomhus. Det var för att sätta en bra bild, tyckte jag, på det här med äta då. Årsbehov. Jag har varit inne, speciellt när barnen var små, det skulle man ju bli vegetarian. De fick pröva på såna här grejer som färskmalet mjöl som jag gjorde välling på, såna där grejer till dem. Pappa, varför är det sand i, det var lite grovmalet. Pappa, varför är det sand i vällingen? De har blivit bortskämda på sån där köpevälling innan. Ja, men vi bryr oss väldigt mycket om våra barn, och så gör vi så gott vi kan utifrån våra föreställningar om vad som en bra förälder är, va? Så är det ju. Och så slipar man en lite efter vägens gång då. Det jag har kommit på själv då, det är det att jag får nog strunta i det där. Jag har varit så bra på bara vegetariskt. Jag tror det kan vara olika, eller jag är övertygad om det. Men jag går inte in och diskuterar på vetenskap och sådana här grejer, för det är rätt rörigt på det där området, tycker jag. Bara konstatera att jag mår jättebra utav att äta mycket protein. Så är det. Jag har tittat, det är bara jag och min hustru kvar nu då, och jag har ju också ambitionen, när jag återigen då, efter de två hektiska somrarna, mer kan fokusera sommartid på mitt småbrukande igen då. Att även få igång köttproduktion mer på den här lilla ytan då. Jag har ju haft det tidigare, det har funnits med. Jag har haft höns i 5-6 år, grisar har funnits med till och från sen vi flyttade dit mer eller mindre då. Som ni ser så är det, tittar jag på våran familj då, det är jag som drar upp då. Jag är rätt stor, jag ska äta rätt mycket mat då. 600 gram kött eller protein egentligen då. Proteinmat per dag. Det är 220 kilo per år. Det är ungefär 50 kycklingar som har fått växa upp under sommaren. Det är 50 kanin, 10 gäss kompletterat med lite så kallat rött kött och nöt och fläsk och fisk. Ägg har hög produktion utav och konsumtion utav ägg. I mitt fall så beror det faktiskt på att jag går ifrån mjölk i större utsträckning också, som jag inte, jag ska inte äta det eller helt enkelt eller dricka det, va. Men då har jag det dilemmat att jag tycker att en riktigt bra latte är en fin start på dagen då, va. Så att jag gör så kallade ägglattar då. Väldigt gott. Vegetabilier, ni ser det, 2200 ägg om året då. Det skulle de flesta familjer med flera unga klara sig på normalt om de inte dricker ägglattar då. Vegetabilier, ett knappt kilo, 300 kilo per år. Det här är någonting som gott och väl går att producera på med komplettering
där du köper till exempel högkvalitetsspannmål istället för att hålla på och köpa in gödsel och sådana grejer till dina odlingar. Att du kör dem genom ett djur först och får både mat och gödsel. Mejeri står längst ner, det köpes. Jag har en viss beredskap på att ta getter givetvis då, när det behövs. Men jag vill inte binda upp mig på det nu. Men det här är, nu ser ni att det här är ju inte Livsmedelsverket och Socialstyrelsens. Alltså man får ju vara lite försiktig egentligen när man står så här och filmar så ska läggas ut. Men det är ju alltså en person, våran personliga förbrukning då. Och jag tror att andra utav er skulle må bra utav annan hållning än det här då. Så är det. Det finns ju andra aspekter på vad man äter också, etiska till exempel då. Alltså jag är van vid att köra heldagar eller hela helger. Det här kan bli köra ihop sig. Det är ett nytt format för mig det här. Här har jag tagit lite med lite bilder på mat. För jag tänkte på det här med förvaring. Alltså grejen är så att det går att förvara saker. Jag har själv många gånger i mitt liv när jag håller på att odla och så vidare inte haft jordkällare och kallskafferier och sådana här grejer i speciellt större utsträckning. Då. Det vi ser här, och då tänker jag mig på vinterskåschen, det är det gröna och gula i bakgrunden på min arbetsbänk där borta. Här är det en amerikansk mjölmajs som jag har tagit hit då, som jag har prövat att odla. Och det här är bondbönor. Det finns en mängd olika bönor. Och bondbönor, det är våra sojabönor, höll jag på att säga. Fantastiskt bra. Alla de här, de förvarar du alltså i rumstemperatur. En sån där vinterskvars där, de är ganska vackra. Det blir rena installationen och sån här hög i hörnet. Många av de där kan hålla sig i rumstemperatur upp till ett år. Väldigt vitaminrika, framförallt på A-vitamin, C-vitamin. Det här det är ju egentligen en jordbruksgröda. Jag har börjat titta lite grann på detta med att kunna odla mer kolhydraterik mat. Förutom potatis som vi har i trädgårdsbruket och har prövat lite med bovete. Men det är då en skalningsbit där. Majsen här är alldeles förträfflig om man har lite mer mark. Så skörden per ytenhet, kan man odla intensivt då väljer man att inte odla majs helt enkelt. Men har man mer då så får man en större variation. Här har du ju faktiskt möjlighet om du har rätt sort, alltså en mjölmajs, att baka bröd, göra gröt och så vidare. Va? Få olika typer av mat. Den där har en film sen med, övervägde om jag skulle ta med eller inte. Den är filmad för några år sedan. Jag håller på att utveckla det här med filmningen och den där var väl innan jag började med det där. Det är stående bild och så vidare, ni som kan lite om den där. Men jag valde ändå att ta med den då. Men jag ska säga att alltså när du tröskar en sån där, ofta med jordbruksgröde, spannmål och så vidare, skördetröska eller tröskverk eller slager och otroligt arbetsintensivt. Det är definitivt bra att göra i mer mekaniserad, större skala. Den här majsen. Jag tar bara en sån här majskolv, sätter mig och vrider med händerna så här så ramlar majsen ner. Bara och tar den till kvarnen och mala. Fungerar ungefär som korn, ni som har bakat kornbröd. Den är lite kort kan man säga. Det gäller att låta den ligga till sig över natten och så innan man gör tunna tortillas och liknande grejer. Jag tar och tid, frågor. Jag hoppar över filmen. Den är se om det går att. Här är en annan typ av grödor när det gäller förvaring och sånt. Lök till vänster då. Det där var ett bra lökår kan jag ju säga. Till det kommer vitlök och schalottenlök också då. Den torkar du. Den vill du ha, om du har möjlighet att ha ett svalare utrymme. Den vill ha torrt, det är alltså ingen jordkällare eller någonting som behövs till den där. Men det är bättre om det kryper ner mot nollan än att du har rumstemperatur när du förvarar den. Vitlök
För er som älskar det, så är det tvärtom med den. Förvara den i rumstemperatur. För den aktiveras utav kylan. Och vill börja rota sig och komma igång istället. Det misstaget har redan avverkat och lärt mig av. Rödbetor. Det är perfekt, och mjölksyra. Det är också enkla förvaringstekniker som man lär sig. Om man tycker att sånt här är roligt då. Kålrötter. Det har jag faktiskt inte prövat att ha ute över vintern. Jag är tveksam om det klarar sig. Det tror jag inte det gör. Däremot kan du förvara sånt i en stuka. Det är alltså gräva en grop. Jag ska inte gå in på konstruktionen av det, för då spårar du ännu mer med tid. Men du gräver alltså en grop och arrangerar den. Och kan förvara dina grönsaker ute och gör ett frostskyddande lager över på olika sätt. Med tillverkat material eller med naturmaterial då. Annars så går det faktiskt att låta mycket av de grönsaker vi använder låta stå kvar ute. Över vintern också. Grönkål, om man väljer en vinterhärdig typ, kan i princip gå ut och plocka grönkål i snön. Purjolökar, vinterhärdiga, står jättefina på våren när det börjar tina upp. Palsternackor är godare efter vintern när du gräver upp dem. Morötter och så vidare. Mycket av dem går att ha ute då. Bär och frukt. Har man en trädgård, då tycker jag att man ska ha bärbuskar i alla fall. Om man har, speciellt om man har barn. Alltså barn ska kunna, från jordgubbarna kommer vid midsommar, strax efter midsommar. Sen kommer vita vinbär, röda vinbär, krusbär, sommarhallon, svarta vinbär, hösthallon, björnbär. Jag bor på drygt 300 meters höjd i växtzon 5. Det har du hela Norrlandskusten upp också. Och det blir ännu bättre, mycket bär, ju mer dagsljus du har på sommaren. Man behöver inte hålla på och safta och sylta. Bara detta att liksom kunna gå ut och varje dag från midsommar till oktober i princip kunna gå ut och äta nävis med bär, va? Hela familjen. Eller ta in och äta med yoghurt eller någonting sånt där. Oerhört lättodlat. Jag bläddrar igenom snabbt då. Naturen har du också. Jag tänkte tipsa om det här med björksav. Det är bara att klippa av en gren, hänga på en flaska. Krånglare än så är det inte. Infrastruktur. Jag vill lämna utrymme för frågor innan det kör ihop sig helt till lunch här också. Då, så kör vi igenom snabbt. Jag har växlat upp i och med storlek, så jag har ju handredskap med lite maskiner. Men egentligen så behöver du en potatishacka och en kratta. Någon grep. Oerhört lite. Bin. Det är det första djuret och det enklaste djuret att skaffa, därför att du behöver inte skaffa någon undulatvakt när du reser bort, va? Halva året. Det är ofta man inte tänker på det. Och det är också kopplat till bilden innan med naturen. Därför har du, bor du i närheten av blåbär och hallon, lingon och så vidare, så interagerar du ganska fint med omgivningen när du har biodlare. Blåbärsskörden, lingonskörden, hallonskörden, den ökar mycket. Smådjur. Yes. Gässlingarna. Och supervisorn tog jag med som en bild också. Min arbetskamrat. Hustrun åker iväg och jobbar på dagarna. Jag har ju min Sällmans träindustrier i förrådet ute på gården. Och så åker jag iväg och kurser på sommarhalvåret. Men jag är hemma och arbetar på dagarna alltså. Det är min arbetskamrat. Smådjuren vill jag säga innan jag lämnar över. Det är så här, har du höns, gäss, bin, kaniner och så vidare. Om du inte har det i större kommersiell skala utan till husbehov. Kaniner tror jag finns en gräns för 5 moderdjur. Då behöver du inte registrera dig. Du måste givetvis följa burregler och golvregler och sådana här grejer. Men som ofta är ganska vettiga. Fort går du upp och får get, gris. Då är det länsstyrelse, djurplatsnummer, öronmärkning. Den frihetliga biten där, den försvinner ganska fort då.
Eftersom jag haft grisar så har jag givetvis haft djurplats. Vi har djurplatsnummer också då. De var på väg ut och inspekterade. Jag ringde och sa till dem att det var bara husbehovsgrisar då och då. Det är därför jag har djurplatsnummer, så jag har inga djur. Så de ställde in då. Men det ska man veta, att när man går upp dit då, så är det så. Det som är bra med de här smådjuren också, det är det att under den tiden när du går upp och har djur, så måste du ha daglig tillsyn. Och om du vill producera mycket foder själv och så vidare, så är det ju så att på vintern så vill du inte ha mycket djur. Och de djuren som ni såg, gäss, anker hade jag inte med här, och det har jag inte heller, utan jag har gäss och höns, kaniner. Där kan du ha några få avelsdjur över vintern och snabbt bygga upp när det finns mycket foder, gräs och så vidare, och föda upp slaktdjur under sommaren som du sen skördar. Så får du en årsrytm på det där som blir väldigt tacksam. Och som ni såg, kör jag med bursystem då. Där blev det någon tid över till frågor. Vi klämmer in några snabba frågor. Vi är inne på lunchtid nu, så att nu får du gå undan här. Okej, det var inte till ett då, nej. Jag har två snabba frågor. Ja. För att få 2200 ägg om året, hur många höns behöver du ha? Det beror jättemycket på hur du tänker. Det var ju något jag också hade tänkt säga här, va? Men jag var så. Jag har lite problem med tid, det är en svaghet jag har. Jag har två olika sorter nu, och den andra sorten, det är Australorpington. De kan värpa upp till 300 ägg om året. En gammal lantras, den enda som kommer ifrån Australien. Men sen har jag Ölandshöns också. En gammal svensk lantras. De värper inte alls lika mycket. Istället är de otroligt bra på att hitta mat själva och behöver nästan ingenting. Jag hade en höna, hon hoppade upp i päronträdet och satte sig. Det var minus 20 grader. När vi vaknade på morgonen och gick upp och kokade och längtade, såg vi hur hon liksom klev ur sin hopkurade boll där och tog en rejäl tugga snö. Sträckte på sig lite, va. Så anslöt hon till de andra hönsen. Det beror på hur du tänker, va. Men du ser där, alltså du, med lantrashund som inte är helt broiler och så vidare, så kan du komma upp till 300 ägg per höna och år. Men då får du ju tillföra mer köpefoder och så vidare. Ölandshönsen kan du alltså, det är sådana där, du vet, det blir meningsfullt att ha en hönsskål. Alla matrester och alltihopa när du har lite grann. Va? Det är det som är roligt med självhushållning också, att sådana där småsysslor får lite mening då, va. 300, har du 10 hönor där, så kan du alltså få 3000 ägg då, va. Och sen, men det var en ytterlighet. Ja, om ungefär hur många timmar om dagen i snitt lägger du på för att få allting i rundgång? Alltså om man ställer den frågan, så är man ju ofta nybörjare. Det blir orättvist. Jag började när jag var 8 år, jag är 51 idag. Det jag kan säga det att jag har lärt mig, det är det här att bor man i det där villaområdet med grusgångar, flaggstång och raka rabatter och så vidare, då får man ju lägga mer tid, för då ska ju allting vara så himla perfekt. Annars mår man ju dåligt själv och så vidare och skäms och sånt. Alltså det är bra att bo ute i skogen. Därför ofta så räcker det att när du gör lite större skala att saker är tillräckligt bra. Så man lär sig att göra saker vid rätt tidpunkt och så vidare. Jag är lite större än vad jag pratade med Jesper här. Vad sa vi? Du hade 30 kvadratmeter, och jag förmodar att du odlar huvuddelen av vad din familj behöver på sommaren där, va. Jag kan tänka mig att jag blir förvånad om han, när han kör det intensivt, systematiskt planerat, odlar upp planter i förväg som man sätter ut och så vidare. Han kan ju inte komma upp i en halvtimme om dagen i genomsnitt ens en gång på det där, va. Lite mer någon gång, alltså koncentrerat och andra, men i genomsnitt någonstans där, va. Det är något, du hoppar över en tv-serie istället och lär dig saker, kan man säga, när man börjar. Och börja inte för stort. Så är det. Jag har en fråga som spinner vidare lite på det du sa här. Vad krävs det i fråga om kapital och förkunskap om man är intresserad av att skaffa sig en liten bit land och odla? Du menar att köpa land också? Ja. Det där är lite grann, jag är ju helt beroende utav internet för min försörjning själv då. Och det är många utav er som är här förstår nog att det är ganska viktig infrastruktur på landsbygden om man ska kunna bo där och försörja sig.
Vi betalar 80% i skatt, beräknar jag där. Med drivmedel och så vidare. Och det är ju mina lokala kunder också. Och de där pengarna återcirkulerar inte ekonomin där ute. De går in hit till exempel. Va? Gör det väldigt attraktivt att flytta hit istället. En gård. Just nu har vi en gård till salu i Västra Ämtervik. Där min svärson och min dotter bor. En bit i samma kommun. Och den ligger på 1,95. Alltså 1.950.000. Nyrenoverad. 5 minuter från järnvägsstation med 14 turer om dagen till Karlstad. 12 hektar. Häststallar. Nytillverkade verkstäder, uthuslokaler. Fullt inrätt. Jättefint av en hantverkare som bodde där men skadade sig. 1,95 miljoner. Holländare som flyttade in i en liten fastighet. Ett par 300 meter nedanför mig. En gård på 30 hektar med en egen kärn. 400 meter i diameter. Nu är vi uppe i glesbygden. Det förra exempel var inte det. Det var landsbygd kan vi säga. Nu är det några år sedan de köpte det. Jag kan tänka mig att det är dubbelt så dyrt nu. Men jag tror inte de betalar 600 000 för de 30 hektaren med fullt fungerande hus och alltihopa. Det är med egen kärn i en egen liten värld ner i en dalgång. Så att det beror på var du vill bosätta dig och vad du har för möjlighet. Men har du möjlighet att vara bofast digital nomad, alltså samma koncept. Det spelar ingen roll var du bor alltså. Så har du den möjligheten att kombinera det där då, va? Skaffa din plats på jorden, va? Oj. Det är väl en av de sidor som, alltså i och med att det är det här, jag är ju en sån som blir förvånad över vad lite människor kan. Jag har oerhört svårt, jag är jättedålig att svara på den frågan, för det beror ju på vem du är, jag måste ju prata med dig och så vidare, va? Men vad jag kan säga är så här att, och det säger jag på mina biodlingskurser också till alla väldigt högutbildade människor där som är jätteoroliga för att göra fel. Som ofta jobbar i våran mänskliga hittepåvärld där vi har alla våra lagar och förordningar och institutioner och överenskommelser, va? Man ska ut i den verkliga världen. Det, mycket av lärandet där, det är alltså att avverka en jäkla massa misstag och inte upprepa dem för många gånger, va? Och när det gäller sådana här saker så är det ju ingen stor kapitalinsats egentligen. Utan jag visar ju också, bara börja äta sånt som du kan tillverka själv. Börja i den änden, lär dig laga mat. Du kan köpa grönsaker och lära dig om mjölksyra. Du kan köpa kött och torka. Förstår du? Det finns, du kan bo i lägenhet här inne i Gamla stan och hålla på med självhushållning i stort till en viss del. Så självorganiserad, självverksamhet, hushållsgrejer då. Vill du trappa upp det så krävs det ju givetvis mer. Djur är ju ett visst ansvar då, eller ett stort ansvar. Där bör man ju skaffa sig en del förkunskaper. Eller mentorer är det allra, allra bästa tycker jag. Det är det jag själv har gjort genom åren då. Tack så mycket Patrik. En stor applåd till Patrik.